Den ekonomiska dagen D verkar motsagits med lugn från marknaderna från öst till väst. Välkommen till EFN Morgon. Och här är det dagen T, tisdag 25 augusti. Ni tittar på EFN Morgon och vi har John Skogman, trader, och Martin Blomgren, analytiker här i studion. Varmt välkomna. Tack så mycket. Ja, tack Nicke, väldigt roligt att vara här. Ja, men det är roligt att ha er båda här. John, premiär för dig i EFN Morgon. I och för sig för dig också, Martin. Men Nästan, jag var med tidigare. ja, men kontentan är så här. Dagen D känns som att marknaden inte bryr sig så jättemycket. John, hur är din känsla för börsen? Ja, men det här har vi haft så många gånger så att man behöver inte ens lägga vikt vid det, tycker jag. Jag tror inte någon trodde att det skulle hända något. Nej, men det är lite intressant att oljan faktiskt gick ner på det här. För första tanken jag hade i alla fall var att okej, nu är kanske lösningen ytterligare lite längre bort. Men då ska man som ofta tänka tvärtom, att det här kanske är ett tecken på att lösningen faktiskt är närmare än man trodde tidigare. För att nu skramlar de ordentligt med vapen och då kanske det är förhandlingar på gång och att det kommer hända någonting. Så att, ja, men intressant att oljan reagerar så mycket neråt, tyckte jag. Men ser du något som ett hot för börsen just nu? Ja, alltså det är ett konstant hot med oljan och att priset framförallt skulle gå upp då för mycket. Men jag tror ändå att marknaden är relativt... man tror inte att så mycket kommer hända. Så att jag tror inte att det är ett hot på riktigt. Nej. Men hur tänker du kring börsen då? Om man ser på några månaders sikt? Baserat på att vi ändå har liksom ett oljepris som strukturellt är högre. Vi har amerikanska långräntor som strukturellt är högre. Ja, räntorna är ju ett problem för den amerikanska statsskulden som har blivit så brutalt hög. Men sånt brukar också flamma upp. Ett tag var det Japan. Alltså under hela min uppväxt har man ju pratat om Japans enorma statsskuld. Och det är de här 40 biljoner dollarna i statsskuld. Och slår du ut det per amerikan är det faktiskt bara 1 miljon kronor. Så att det är ju ingen enorm skuld. Jag skulle hellre födas som amerikan med 1 miljon kronor minus än i många andra länder. Så att jag tror inte att man behöver vara för orolig. Men det brukar alltid pratas om det här när räntan går upp lite. Mm. Jag tänkte fråga dig också, där du tittar på räntan, så här, vi har ju prognoser, såna här konjunkturprognoser ute nu till exempel, där man pratar om att Riksbanken ska höja hit och dit. Bryr du dig om sånt? Nej. Nej. Och alltså det pratas ju hela tiden om räntan och det är ju relativt små justeringar. Den här räntechocken vi såg efter covid, som liksom, det var ju ett problem. Om Riksbanken ska justera räntan med 0,25 spelar ju ingen roll. Jag var ute igår och skulle käka lite på Tranan efter att ha spelat in en podd. Och alltså fullbokat en måndag. Nu åkte jag i taxi hit, höll på att komma för sent för att det är så fruktansvärt mycket bilar överallt och taxichauffören hade liksom mycket körningar. Det är folk överallt. Det för mig är det helt jag tror inte på att det är en lågkonjunktur, utan jag tror att det är högkonjunktur. Vi ska vara glada att vi har det så bra som vi har det nu. Det kan bli betydligt sämre än så här. Men en grej som jag har tänkt på är att folk lite grann känner att de är fattiga för att man har blivit gammal för tidigt. Ungefär som att farmor och farfar sa, men när jag var liten kostade liksom en cola 5 öre. Och det tänker vi också på nu, att saker var billigare förut, men det vi glömmer bort är att vi har fått kanske 20-30% mer i lön på de senaste 5 åren. Men sen verkar det som att man lägger pengarna kanske på Tranan och taxi, men inte på de här stora produkterna. Så att sällanköpskonsument är fortfarande, är det fortfarande tufft, och lite, om det är lågkonjunktur eller bara dålig konjunktur kan man väl låta vara osagt, men de här mindre ticketsen, det verkar ju tugga på hur bra som helst. Ja, framförallt är det väl det ett problem kanske för Tyskland som har haft det väldigt tufft, att konsumentbolagen, alltså bolagen är större än Sverige, men att Tyskland har haft det så tufft eftersom så många där är oroliga för sina jobb i bilindustrin. Bra. Jag tänkte vi skulle fortsätta med konsumtion. Prata Ellos. Ja. Där handlar man ganska friskt, eller? Ja, men det kom en rapport här på morgonen. Helt okej tycker jag ändå. 5% organisk tillväxt. Så ökar de bruttomarginalen. Kassaflödet ser bra ut. Men de blåser på med lite marknadsföringskostnader som sopar bort det mesta av rörelsevinsten jämfört med förra året. Och så har de den här skattekostnaden som tar bort resten av vinsten. Så att det är väl en helt okej rapport. Men det är inte liksom... jag tror inte många ändrar bilden av Ellos efter det här. Kommer den leta sig upp över introduktionskursen? Just idag? Nej. Jag tycker inte det är den här bilden. Det kommer nog inte vara så stor reaktion. John, du är ganska skeptisk till Ellos inför börsnoteringen.
Ja, jag sa väl att det här är en börsnotering man inte behöver riktigt och det har väl visat sig vara sant eftersom aktien är under introduktionskurs och som Martin säger kommer nog inte gå över den idag heller. Alltså Ellos är inget dåligt bolag men det har tagits ur rekonstruktion liksom, och sen fort in på börsen. Ägarna vill få tillbaka lite pengar och ja, men det hade gärna kunnat vara i onoterad miljö i något år till för att liksom stärka upp sig ytterligare. Sen är Ellos inte ett jättedåligt bolag. Alltså, de har många intressanta grejer förutom då kläder som man kanske tänker på. Men det här Jotex utemöbelmärket de har är ju väldigt starkt och har en stark marknadsandel. Så att Ellos har fina grejer, skulle kunna bli ett bra bolag. Men kanske att börsnoteringen var lite för tidig, vilket rapporten idag tycker jag visar att det är så. De har ganska hög andel egna varumärken, vilket bra. Det ser man i bruttomarginalen att de trycker på med det, för den går upp lite grann så får de effekt av det. Så att jag håller med, det är inget, i grunden det är inget dåligt bolag, men det har ju kastats fram och tillbaka mellan olika ägare och nu vet man att det finns lockuper som går ut efter årsskiftet och i och med att det var obligationsägarna då som satte på börsen så kan man ju befara i alla fall att det är ett par som vill sälja. Ja. Vi såg ju en bild fladdra förbi här från norska Finansavisen som handlade just om din skepsis till Ellos börsnotering och där har vi också då Ellos ordförande Morten E. Astrup som är med oss nu. Ellos redovisar ju då en stigande omsättning och ett i stort sett stillastående resultat på justerad EBITDA-nivå i andra kvartalet. Välkommen till sändning Morten. Hur tycker du att Ellos mår nu? Nei, altså Ellos hadde en ekstremt tøff første halvår i og med for organisasjonen, i og med at vi børsnoterte bolaget på hovedlisten på Stockholmsbørsen. Og til tross for det så har man klart å drive bolaget meget bra. Nå er det jo tredje kvartalet og fjerde kvartalet som er viktigst for denne typen bedrifter. Og jeg føler at man bredder grunnen veldig for det. Og alle som sier at det er for mye skuld og så videre i Ellos, altså det blir jo helt feil. Altså nå, gjelden handler på cirka 300 punkter som tett på det man kunne fått i bank i den type bolag. Så bolaget friskt, og så det på en måte dette med aksjonærene, som selvfølgelig da EFN og DI har vært veldig tydelige på at den type aksjonærer, det mener jo dere at skal selge fort. Men det stemmer jo ikke hvis man ser på de andre bolagene som de samme aksjonærene har vært med på. Det i Norge masse gode eksempler på bolag som har gjort det meget bra etter at de har gått på børs med tidligere kreditorer som eiere, for at det en viktig del av businessen til high yield-fond i Norden, det å være med bolagene og bli aksjonærer hvis de må. Siden jeg kom inn i bolaget så har bolaget hatt 400 millioner i positiv EBITDA og nå på en måte mye av grunnlaget lagt for tiden fremover. Vi har en skuldsetning hvis man tar med provenyet på børsnoteringen på under to ganger. Som sagt, finansieringskostnader handles i markedet. Vi betaler 500 punkter. Gjelden handles i markedet på 300 punkter. Vi har enorme muligheter innenfor AI. Noen av mulighetene ble jo tatt ut i andre kvartalet som gjennom reduksjon av staben, som vil få virkning fra tredje kvartalet. Så det også en viktig del her da, at det jo, man har både børsnotert og trimmet staben i samme kvartalet. Ganske stora processer. Och jag hörde dig säga, jag skulle vilja prata lite mer om rapporten, men har inte en kritik då, bland annat för som vi hörde precis här innan, att ni kommer ganska snabbt till börsen och att ni precis innan valde att tacka nej till ett bud och nu så handlas ni under noteringskurs. Nu har det gått lite mer tid. Kan du säga något mer om budet eller varför ni ändå valde att göra på det här sättet? För hittills är känslan att marknaden inte har förtroende riktigt. Ja, och det stämmer. Ikke sant? Vi har en jobb att göra overfor det svenska markedet. Når DI och FN begge har sagt så tydligt att det blir rea snart fordi at kreditorene skal selge. Det stämmer ikke. Anledningen til at man går på børs tidligere enn kanskje et private equity-bolag ville gjort, at
da måste man inte sälja. Fordi at det er UCITS-fonder som eier dette her. Så lenge det er på børs, så det er riktig, de kan ikke kjøpe, men de må da ikke selge, for at da er det en daglig pris. Det er veldig tungt for et UCITS-fond med daglig likviditet mot sine kunder å sitte med unoterte papirer, så derfor så måtte vi på børs. Vi tok ikke det budet, fordi vi mener at bolaget er verdt mer enn det budet, og her er det jo, dette er jo ikke en sprint, det er et maraton, så her gjelder det bare å jobbe på og vise at man kan levere og motbevise alle utsagnene vi har sett i svensk presse på spesielt på aksjonærbasen, da, som jeg finner totalt urimelig ut ifra historikken i en rekke norske selskaper. For eksempel Jacktel, som jeg også sitter i styret i, som kom med resultater i dag som kraftig opp siden børsnoteringen i mars. Och till sist då, bara, du pratade om att andra halvåret är väldigt viktigt. Hur är efterfrågan på produkten och hur står ni er i konkurrensen? Nei, altså vi har veksten i omsetning, det er noe høyere enn en rekke av våre peers, men du kan si, altså jeg tror dette bolaget her nå, når ledningen kun fokuserer på drift og ikke behøver å tenke på børsnotering og finansiering og sånne ting, så tror jeg vi er ekstremt godt rustet for tiden fremover. Men igjen, nå må vi bare bevise, og det er kun hardt arbeid som kan gjøre at dette bolaget her, at man motbeviser Jon Skogman og de andre sine kommentarer. Stort tack Morten Eastrup för att du var med här i sändning. Ja, John, vill du svara? Eller ska vi gå vidare? Nej, men alltså det man inte får glömma bort, det är ju inte direkt någon småbolagsfest i Sverige just nu heller, så att bolag inte har några toppvärderingar och att vi har sett det så tufft som många andra bolag har inom handel gör ju definitivt att det drabbar Ellos med. Det här är ju ingen katastrofnotering. Tittar du på kanske andra bolag som har noterats i närtid, typ WeSport var väl förra året i december, har inte heller gått jättebra, så att det är ju en tuff marknad, så att de har inte gjort ett dåligt jobb, och att den handlas kring de här nivåerna det får man bara acceptera just nu, och sen får bolaget bevisa sig och kanske att småbolagssektorn i stort taggar till lite grann. Nej, men och jag kan ju då ibland jämföra med typ Silex som har börsnoterats, som har gått jättebra. Det är en helt annan typ av sektor, ska vi bara liksom lägga in som en liten brasklapp. Ja, och för jag säga det, klart att han har många bra poänger här, men man får inte glömma heller att vi som sitter liksom på utsidan, vi har tiotusentals bolag att välja på, så att man ska välja just Ellos i det här skedet i den konkurrensen. Det finns ju en anledning till att man kan vänta, och som man själv säger, att vi måste bevisa oss, och när de har gjort det, då blir det ett annat skede. Finns det andra bolag som har bevisat sig? Ja. Nej, men jag tänker du har tittat lite på outdoorbolag, alltså också när vi pratar om konsumenter, vi ser att det är fullt på restauranger i Stockholm, vi ser att en del bolag lyckas skicka iväg ganska mycket paket. Ja, men alltså många har ju haft det tufft i hela retailbranschen. Vi har haft Revolution Race och Phoenix, speciellt Phoenix har haft det supertufft, och båda är nere i år. Men jag tittade lite på de två amerikanska, om det nu är förebilder eller konkurrenter, som heter Amer Sports och VF Corporation, som då äger en massa väldigt starka varumärken. Exakt, vi får kanske säga här, vi har North Face, Timberland, Vans, Eastpak för VF Corporation och Salomon. Ja, Peak Performance kanske, som är svensk grundat, väldigt känt i Amer Sports. Och, det här är två ganska olika case. Amer är ett tillväxtbolag som har lyckats väldigt bra med att ta alltså varumärken, produkter och även sälja liksom det mjuka grejer runt omkring och med bra lönsamhet. Medan VF Corp då har lite mer problem. Det är mer outdoor-kläder, mer likt kanske Phoenix och Revolution Race som har haft det jättetufft. Lite lägre värderat, medan Amer då ångar på väldigt bra. Och ska man välja mellan de här, det finns en analys som man vill läsa på EFNs sajt, så landar jag ändå i att man nog ska gå på vinnaren här som har bevisat sig då. Även om de är lite dyrare värderingsmässigt, men har en otrolig tillväxt både bakåt och ser ut att kunna fortsätta framåt. Ja, Amer Sports var ju tidigare noterat i Finland, och så blev de utköpta av kinesiska ägare, sen har de noterat sig på USA, och det verkar gått rätt bra för dem. VF tror jag också har haft lite balansräkningsproblem. De äger väl Tiger också, det här kostymmärket här i Sverige. Jag är inte säker. Nej. Men
Ja, och det brukar ju ofta finna, när det är så här stora värderingsskillnader så är det ju alltid något bakom liggande med. Men de här svenska bolagen, alltså det vill sig inte riktigt för dem. Men Fjällräven eller Phoenix, de har nog satsat alldeles för mycket på butiker. Vi har sett Björn Borg till exempel som har ju gått ifrån butiker och bara säljer på nätet. De har ju gått väldigt bra för. Kanske lite tråkig Q2-rapport, men i övrigt har det varit fantastisk utveckling för Borg. Medan Phoenix då, som har de här Naturkompaniet, de har mycket butiker i Tyskland. Det går inte bra för dem och ledningen verkar rätt trött med. Det är liksom inga förändringsarbeten där heller. Det här är Castain Revolution Race som ju framförallt säljer online men som ändå har börjat öppna ett fåtal butiker. Är det rätt eller fel väg att gå? Jag tror ju alltså att folk på de här kedjorna gillar ju att ha såna här flagship store. Men titta på flagship storen på Kungsgatan, alltså det är inte mycket folk i den. Den här enorma Fjällräven flagship storen i Mall of Scandinavia var jag faktiskt i helgen och titta på. Det är inte mycket folk där heller. Och sen behöver ju onlinebolagen någon typ av outlet för att sälja ut sina returer. Och det kan vara ganska smart och det har ju Revolution Race ute i, om det är Barkarby, där man kan då på ett billigare sätt liksom sälja returerna man får in. För att det är ändå hyfsat mycket returer som nätbolagen har då. Så att förmodligen är det bra att kunna kombinera det lite och det är smidigt som kund att kunna, typ som H&M köpa på nätet och lämna tillbaka i butiken och så vidare. Så att det är många fördelar med det. Men det är såklart också kostar. Vi börjar närma oss börsöppning. Jag tror vi måste gå igenom ett par bara korta saker till. Nibe kom en rapport i fredags. Den mottogs ju ganska bra. Nu har det kommit statistik från Tyskland som verkar väldigt stark kring liksom subventioner och försäljning. Det var ju redan stark tysk statistik inför rapporten och så nu kommer det ytterligare en siffra då som pekar upp och de går in på det här luftsegmentet som de inte varit innan där de menar att deras efterförsäljare eller installatör vill ha även det i sortimentet. Ja. Och efter den här sommaren så är det nog en hel del som funderar på airconditioning, inte bara uppvärmning. Precis, skulle det kunna vara någon slags tematisk investering som liksom ingår i allt det här med klimatet? Ja, det har det varit sedan liksom Nibe kom på börsen med att det var klimatet och nu kanske är luftkonditionering. Men jag tror också att tyskarna är ju lite rädda för kommande vintern här. Det är krig i Mellanöstern, det är krig med Ryssland. Att vi vill inte ha en galen energiprisuppgång och det kommer ju drabba dem väldigt hårt. Särskilt som de kanske har redan lite pressad ekonomi. Då vill man kanske ta en hedge och då är ju Nibe bra. Men jag tror att de här siffrorna var lite, alltså det är bra siffror men det är lite inbakat med att det har pratats länge om att Tyskland kommer liksom satsa mer på det här. Och Nibe är inte billigt heller så att säkert en liten uppgång idag men det kommer inte vara någon raket på de här siffrorna. Och sen har det kommit en rapport från Cincino som säljer hälsokost på nätet. Det ser ut att kunna bli en av dagens vinnare. Har du kikat något in på det bolaget någon gång? Det här är ett bolag jag alltid hållit mig borta från, fått lite pyramidspelkänsla av multilevel salesbolag som har då jag gillar inte Cincino, det har varit en sväng i kurs, det har rört sig och varit jag är förvånad över hur bra det har gått mot vad jag har trott. Men det är inget bolag för mig. Bra. Nej, men jag är på samma spår där. Det är pass. Ja. Någon som inte passar på ett säkerhetsbolag det är investmentbolaget Flat Capital som investerar 16 miljoner kronor i Affactor Group med avseende då att investera i det här bolaget löpande. Man har ju sålt ganska mycket i olika typer av AI-bolag och nu så går man då in i säkerhet. Osäkert på om det kommer bli över någon reaktion på det här, men det var en svag rapport och jag tänker att Klarna som väljer stora flat-grejen. Ja, och flat handlas ju med ganska mycket premie jämfört med vad innehaven är och det är ju framförallt Klarna-innehav så att de behöver ju verkligen man behöver ju få tillgång till då Klarna Sebbes dealflow som har varit hela grejen med att äga flat. Om du bara får Klarna-aktier när de har sålt mycket annat då är det inte värt att betala någon premie för flat. Samtidigt är det Defensor de har som ett stort innehav. Jag tror att det har levererat väldigt, väldigt bra. Om du tittar på andra försvarsaktier som jag känner till har gått bra. Så där har ju flat ett guldägg. Men i övrigt så är det ju såklart Klarna som behöver leverera bättre för att flat-aktier ska ta fart. Men vilken käftsmäll det blev efter Klarnas rapport. Det var nog många som brände sig där känns det som också. Ja, och kanske framförallt för att man
blev lite förvånad på den starka reaktionen. Rapporten inte var så dålig. Men just amerikanska bolag som sänker sin tillväxtribba, de blir hårt straffade av börsen, även om kanske lönsamheten var bättre än man hoppades på. Men det är som någon typ av liksom, vad ska jag säga, pil uppåt, att om du sänker tillväxten så går du från P40 till P20 kanske, och det blir enorma smällar på reaktionen då. Ja, det är som att börja dela ut pengar eller återköpa aktier ibland. Det kan nästan bli en negativ effekt för att då stämmer man då i den här stora resan. Det är ett annat case plötsligt. Ja, och Klarna pratar ju så mycket om att det gick dåligt i Tyskland med, och det vill man inte höra från ett tillväxtbolag. Nej. Bättre går för Stockholmsbörsen som stiger 0,5% i öppning, och OMXS30 där ser vi att Nibe är dagens vinnare med en klar uppgång på en dryg procentfält av ABB och AstraZeneca. Inte ett bolag på minus. Jo, nu. Ja, jag skulle säga att Hexagon är ner 0,3%. Stora grejer. Ellos upp en dryg procent på den rapporten. Ja, men det är väl rimligt liksom att det hade kunnat vara att de kommer de här skattesmällen, men om man rensar för det så var det ju en ganska stabil rapport. Men som jag är inne på innan, jag tror inte någon kommer att tänka att nu är det time att gå in i Ellos, utan man avvaktar nog lite till här. Vad tänker du om man ska aldrig räkna ut multilevel marketing, säger jag här. Det finns upp 10%. Så en affärsmodell som har funkat genom tiderna. Men hur tänker du en sån här dag när allt går upp i princip? Ja, framförallt så är det inte så mycket som rör sig, så att jag tycker det är bra att jag valde den här dagen att vara här. Nu har jag inte förlorat pengar på att vara här, så att det har ju varit så. Börsen har ju rört sig under 13 dagar med 0,2-0,3 ner, och så har den gått upp lite nu här. Så att det är ju väldigt, väldigt trött börs. Och det är väl problem, känner jag, att vi har fått nästan lite av en zombiebörs. Småbolagen är helt borträknade. Det är liksom, vi har stora småbolagsfonder som har konstanta utflöden, som hade sin peak liksom 2021-2022. De har haft utflöden. Det ligger som ett lock i väldigt många bolag. Intresset är från spararnas sida bara att köpa indexfonder som liksom alla har promotat nu i en lång period. Och det gör att vi har en hel drös under de här topp 30-bolagen som är totalt bortglömda. Och liksom, jag har svårt att se vad som ska få fart på det riktigt. Samtidigt skapar det bra köplägen. Jag tänker att då värderingarna måste ju komma ner, och om man ändå i grunden ser att det är bra bolag, så tänker jag att det blir världens möjlighet istället. Ja, men det är andra problem också för de här småbolagen. Det gäller att kunna konkurrera om rätt personal. Liksom, är du Microsoft, ja, men då kan du betala någon 3 miljoner i månaden för att jobba där. Är du liksom Ellos, ja, men då kanske du kan få 50 000, jag vet inte. Och det blir ju ofta att de riktiga go-gettersarna söker sig kanske till de här större bolagen. Det är en negativ syn, samtidigt som jag tror ju på sikt att tar det lite fart i världen, och alltså det vänder alltid. Det är lätt att bara ge upp småbolagen. Samtidigt kan du snappa upp massa bolag med nettokassa. Alltså de bygger hela tiden på nettokassan. Kan du snappa upp bolag som har P12, 10 och så vidare med nettokassa. Så det är bra köp över tid, även om det kanske är trögt i 1-2 år. Men vi har ju sett att det har kommit många utköp i liksom bolag som har varit nästan oväntade. Alltså så här Nilörn-gruppen. Att när bolag blir tillräckligt bortglömda så kommer utköp, och då får man kanske vara med om den resan, även om du inte liksom är med i kursuppgång varje dag. Håller du med om att det är en zombiebörs? Ja, men delvis, för att både verkstad och bank, som ju utgör liksom, storbolagen, har ju gått väldigt bra redan. Så där, det är lite svårare att hitta case där. Det är lättare att hitta bland små och mellanstora bolag. Och jag tycker ändå att halvårsrapporterna, att det blev lite skifte mot tidigare. Att de som kommer bara rapporter då fick betalt för det på ett annat sätt än de gjort tidigare. Så att skulle det bli samma tema i Q3-orna, att de här små och mellanstora bolagen som liksom har vänt runt börjar se efterfrågan öka, så tror jag det kan bli ganska kul att äga en del av dem. Så att jag tycker nog det är lite roligare att leta bland de bolagen än att bara följa index om man tittar liksom resten av det här året. Ja. Sen är det klart att om hela börsen går ner, då kommer även småbolagen. Ja. Så att det är en otacksam uppgift. Jag tänker bara att det är spännande. Vi pratar om bolag som vi gillar och som vi köper. Men jag vet att du går i båda vägarna, både sälj och köp. Har du några som du liksom inte gillar, som du har blankat? Känner till något försvarsbolag där? Jag vet inte. Nej, men det är ju ofta de här bolagen som man vill blanka
är det sån vansinnig hås i och så att det är nästan för farligt. Det är otroligt lätt att förlora pengar i blankning. Så att för att ha en hälsosam livsstil så är det bra att ge upp den idén, även om man då och då tänker att alltså på lång sikt, intradag blankar ju varje dag. Alltså korta för att ta in, kanske sälja på morgonen och ta in på eftermiddagen. Men över tid är det väldigt, väldigt svårt att tjäna pengar på blankning av flera olika anledningar. Dels att du behöver betala lånekostnaden, dels att när du har fel så ökar ju din position i storlek hela tiden. Så att om du blankar för 1000 kronor och den dubblas, då har du en kort position för 2000 kronor. Medan om du långar, letar småbolagscase, då har du ju då, liksom, om de går ner, då minskar det organiskt vikt i portföljen. Så att, det är en väldigt, väldigt svår grej. Och alla vill ju motbevisa på något sätt. Alla i företaget vill ju att det ska gå bra. De andra aktieägarna som är långa vill att det ska gå bra. Så att man jobbar ju i motvind. Så det gäller att pricka rätt på en ganska kort landningsbana där. Man tajmar det bara när man blankar. Ja, det blir så himla smart bara när man får rätt. Och som det finns ingen härligare känsla att bli rikare när alla andra blir fattigare. För det är liksom dubbel skillnad då. Så att det är det som lockar så många. Plus att det blir ju hjälp. Det är bara att titta på den här Michael Burry. Alltså, han har ju haft fel i varenda sak efter 2008. Men det är liksom den bästa finansfilmen någonsin. Typ. Det är, de frågar, jag såg igår. Men måste man ha rätt mer än en gång? Du behöver ju bara bli rik en gång, men du får helst inte spela bort alla pengar. Men jag såg på tal om Michael Burry, bara, Alibaba, att han var ju storägare i Alibaba som gjorde nyemission. De tog in 100 miljarder kronor för att bränna på AI. Och där är han storägare. Ja, och det gick ner en massa. Och då är det bolaget värt 300 miljarder dollar. Tar in 10 miljarder dollar, tappar 30. Ja, kanske ett läge, jag vet inte, men på kinesiska konsumenter. Ska vi tolka det som att du har släppt Saab-traden? Alltså, jag tänker inte sluta med börsen igen. Någon nivå får det vara. Men så här. Andra kallar det semester. Jag tror ändå att Saab står för högt. Men som sagt, jag har inte haft rätt, så liksom, fråga inte mig. Jag är fel person att fråga just den aktien. Okay. Jag skulle vilja prata lite om investmentbolaget Latour. Där har vi gått från en premie till en substansrabatt. Utvecklingen i börsportföljen har varit svag, bland annat då på grund av pantbolaget Tomra. Och det här var något som Latours vd Johan Hjertonsson fick frågor om i dagens specialavsnitt av Börssur. Tomra har en fantastisk framtid för sig, och vad som har hänt är att Tomra är ju 3 divisioner: food, recycling och reverse vending, alltså pant, hela pantmarknaden. Ungefär halva verksamheten är ju pantmaskinerna. Och det är ganska cykliskt, inte cykliskt, konjunkturcykliskt, det är mer cykliskt för det har väldigt mycket att göra med när de stora länderna i Europa rullar ut sina pantsystem. Och nu såg det ju, Tomras Q2-resultat var ju väldigt starkt. Ett av de starkaste kvartalen faktiskt. Riktig raketrapport. Någonsin faktiskt. Så att jag håller inte riktigt med om att Tomra går dåligt. Jag tänker på börsen. Men det var återigen det här med aktiekurs och hur bolaget går. Och det har att göra med att nu rullar Polen ut hela sitt pantsystem, och nästa år kommer England och Storbritannien och så vidare. Ändå ska väl Frankrike också ut med det? Någon dag så tror jag Frankrike måste, men inte vad vi har sett än. Spanien har beslutat sig och Portugal rullar ut nu också och så vidare. Men Frankrike kommer nog komma dit förr eller senare. Och sen har du en food-division som gick dåligt några år, men som vi har fått bra ordning på nu och går bra. Det skulle jag säga, det var mer faktiskt självförvållat, och nu har vi bytt ledning där och fått bra ordning på det. Sen har du en stor division som är ganska lönsam som heter Recycling, de som sorterar material och maskiner och plaster. Och där har ju konjunkturen gått ner så här. Och där är en tuff sättning, och där har vi anpassat kostnaderna nu. Men det kommer också komma tillbaka, och det kan man se historiskt att det är stor cyklikalitet i det. Bra. Hela intervjun finns såklart på efn.se. Hur mycket pantar ni respektive hur mycket Latour köper ni? Mer pant än Latour. Faktiskt. Ja, jag var på återvinningsstationen här, och då kom jag på att jag hade åkt Ålandsfärjan här i somras. Och de burkarna är det inte pant på av någon konstig anledning. Så de fick man skicka rakt ner i returstationen. Samtidigt som jag brukar ge bort mina pantburkar. Så lyxig är jag. Det är du som har sänkt Tomra. Jag tänker att det är bull Tomra här.
Tycker jag inte, för lite pratar han ju om den här liksom fantasimaskinen, tycker jag, som att man bara ska ösa ner allt möjligt och sen ska den sortera av sig själv. Det finns ju en stor pantstation på returstationen i Bromma. Alltså, finns det någon maskin i universum, kanske liksom Kones rulltrappor i tunnelbanan som är trasiga hela tiden. Men sen är det ju pantmaskinerna. De är ju alltid trasiga, det piper i dem, det är liksom sunkigt i det här rummet. Jag tror Tomra skulle kunna göra mycket bättre av hela sin verksamhet. Och sen, jag är inget stort fan av Johan Hjertesson med alltså de bolagen han har varit vd på innan har ju inte levererat riktigt liksom jättestort. Senast han har varit på Lammhult, han har varit på Fagerhult, ja. Och nu sköter han Latour som har liksom underpresterat jämfört med alla andra investmentbolag. Deras största, alltså de har ju Sweco också i sin portfölj som inte heller har gått jättebra. Kan man kanske inte skylla på Sweco, men just teknikkonsultdelen, konsultdelen har ju inte levererat bra. Så jag ser inte Latour som något jätteköp bara för att aktiekursen har gått ner här sista tiden. Skanska däremot ser det som ett jätteköp. Alltså, jag gör ju inte det, men jag har ju följt... Det är rätt kul att läsa de här månadsbreven som liksom proffsförvaltarna skickar ut. Och jag såg att Simon Blecker har gjort, på Carnegie gjort det till sitt största innehav i strategifonden. Och det är ju lite bold move med tanke på att Skanska inte rört sig så mycket. Men jag gillar tänket bakom att Skanska har stor kassa. De har ju gått om från att vara bara ett byggbolag till att också förvalta sina fastigheter, och just den här fastighetsförvaltningsdelen värderas till nästan väldigt lite, och det gör att balansräkningen är urstark. Det skulle kunna komma extra utdelningar, och kanske byggsektorn kommer igång. Då har man någon typ av dubbelkicker här. Så att och det kallas ju hedge med. Det är lite härligt att om jag köper Skanska förlorar pengar, då vet jag att han förlorar jättemycket pengar. Och då mår jag inte helt dåligt heller. Så att, skillnaden är att du förlorar dina egna pengar. Han förlorar ju fondandelsägarnas pengar. Ja, kanske så. Men han är en duktig kille, jag tror på honom, och jag tror inte att jag har något bättre case själv. Eller det kanske jag har, men man kan ha många case. Ja, men för jag funderar ändå på med Skanska. Kursen går ju ganska bra baserat på att man liksom tar datacenterorder på datacenterorder och liksom hela AI-racet byggs ut. Jag tänker ändå att det finns en liksom strukturell medvind här för Skanska. Ja, men det gör det. De är ju en av många nu då, där man ser hur det sipprar ut från att först är det chipsen och sen så är det liksom kylningen och sen så är det alltid krävs så enormt mycket elektricitet och själva byggandet av de här datacenterna, och att det är en trend som kommer att hålla i sig väldigt, väldigt länge. Så att det är ju lyckat att de är så stora i USA som de är. För det är där det händer. Alltså man är lite orolig att någon gång kommer den här datacenterutbyggnaden ta slut någon gång. Christer Gardell var ute och liksom kallade det för de nya paddelhallarna. Jag såg någon bild på, man har jämfört det mycket med när man byggde ut amerikanska järnvägen på 1800-talet. Och att det är ju jättebra, men det finns ju enorma delar av det amerikanska järnvägsnätet som är nedlagda idag, som går till ställen där det inte bor människor. Så att bara för att en hype just nu behöver det inte vara en hype för alltid. Och så är det, men de tar ju det på kontrakt. De bygger ju inte datacenter själv som de sen säljer. Så det är lite skillnad i affärsmodell om man är byggaren eller om man är den som gör själva capex-investeringen. Hackarna spadarna, eller vad säger de som har hållit på med börsen länge? Men det var väl något snack också om att järnvägen la man och så kunde man använda den i 100 år. Det här lägger man nu. Hur många år kommer det att hålla innan det blir obsolet eller man hittar en annan teknologi eller något annat? Det är då man gör paddelhallar av det. Det man inte vill se är ju att de prisar in sig genom att ta sådana jättestora kontrakt med liksom lite för låg marginal, och sen så händer någonting som gör att den marginalen försvinner, utan att de är lite disciplinerade när de tar order, får man ju hoppas då. Ja, för det var en enorm grej bland byggbolagen efter finanskrisen, när de för att fylla orderböckerna tog kontrakt till underpris. Bland annat Peab hade ju en 5-10-årsperiod av de här med Friends Arena och Solna. Hur enormt dåliga deal det blev för dem till slut när man försökte kriga. Ja, och då sitter man fast med det och kan inte ta de bra kontrakten sen när det är en bättre marknad. Nej. Bra marknad på Stockholmsbörsen idag, upp ungefär 0,5%. Vi har Hexagon, Boliden och H&M som handlas ner lite grann. Hexagon ner 0,7. Bäst går det för ABB, Sandvik, Tele2. Sista känsla så här inför löningsdagen. Vi som får lön.
Ja, men jag säger så här, ge inte upp småbolagen. Fortsätt leta, fortsätt fiska. Det kommer komma en vändning och det finns många intressanta bolag att köpa. Ge upp. Ha inte alla pengar i indexfonder. Börsen är roligare än så. Leta småbolag. Det finns många härliga bolag bara i Sverige. Ja, men jag tänker också, du som sitter vid en skärm hela dagen har ju kanske lättare att sitta och titta på caset. Men känslan är ändå att du går på lite större bolag idag än vad du gjorde för något år sedan. Ja, det är framförallt inom tradingen skulle jag säga, för att likviditeten är så pass dålig i många av de mindre bolagen att om du köper något där riskerar du att sitta fast med det väldigt länge och det var liksom inte därför, det kallas inte trading om du liksom blir storägare av ett bolag. Och därför får man då hålla sig till de här större bolagen. Och sen är det också en sån grej att rörelserna i de här större bolagen har ju blivit mycket större än det var tidigare, vilket har gjort dem mer tradingvänliga. Det är inga konstigheter att bolag, utan att man inte har fattat vad som har hänt på rapportdag, går 10% åt något håll. Men Sandvik, Atlas, de här jättebolagen, ja men Klarna hade 20%. Det är enorma rörelser i storbolagen och det är ju det man vill ha som trader är ju likviditet och rörelser och det hittar i storbolagen och därför håller jag mig där mycket nu. Hur mycket är du inne på amerikanska börsen i storbolag när det gäller trading, inte långsiktiga events? Ja, men hyfsat mycket ändå. Det har blivit mer och mer för att det blivit enklare, billigare och bättre. Men typ Millicom hade ju ett jättestort fall här förra veckan. Ja, men då gick det att plocka upp lite aktier och studsa upp 7% och ja, men Klarna också. Jag tror att det är hyfsat bra läge där nu. Så att jag tycker att man kan titta utanför Sverige med och det är ju absolut inte så att vi pratade om Alibaba här tidigare, att börsvärdet på 300 miljarder dollar kan tappa 10%. Alltså så här, det är enorma summor och enorma möjligheter att både tjäna och förlora pengar. Och vårt tips då till alla där hemma, det är att fortsätta titta på EFN och följa nyhetsflödet i appen. Jan Skogman, Martin Blomgren, tusen tack för att ni har varit med oss idag. Tack så mycket. Ja, kul att vara här. Och vi är tillbaka igen 11:15 då med Börslunch. Hoppas ni är med oss då också. Trevligt. Hej! Du vet väl om att vi på EFN ger dig ekonominyheter hela dagen, inte bara här i podden. Om du vill förstå vad som händer bakom rubrikerna är Finansmagasinet för dig. Här hittar du aktuella berättelser, skarpa perspektiv och förklaringar om börs, finans, näringsliv och ekonomisk vetenskap från några av Sveriges bästa skribenter. Just nu får du Finansmagasinet i 3 månader för 19 kronor i månaden. Prenumerera nu. Det här var en produktion från EFN. Ansvarig utgivare Anders Hägerstrand.